here? Här kan jag plocka. Jag tror vi börjar här någonstans. Även det där blinkar ju rött för fan. Börja här då. Buggad igen. Ja, jag kunde inte kasta ut en laser. Jag är död nu. Alltså inga jag kunde göra. Han sitter fast på den där Stratagem-skärmen. Jag vill slänga in mitt rum. Han fick med den bra. Tesla. Orbital inbound. Requesting advanced weaponry. Är ni okej där borta eller? Ja. Då drar jag och spränger den jävla antennen. Jag ser en svump också. Jo. Jag tänkte jag ta bägge dem då. Request
Requesting air support. Requesting air support. Reinforcing. Tagging map, southeast. Also. Democracy has landed. Objective located, southeast. Stalkers. Parking location, northeast. New man! Requesting sentry. Sending down sentry. Calling down a sentry! Mag's empty. Tagging location. They were hard, I hope we are, you know. The taste of freedom! Jag drar in här. Det måste vara stalker här inne. Med tanke på det annars är det aldrig stalkers. Sidouppdrag kvar bara. De går för min tur, tror jag. Ja, det är ändå som de skjuter, på dem. Freedom forever! Heavy, south, close. Jo. Reloading! Jag laddar dem. Oj. Oj. Jag tror han kallar in dig. Nej, det är ett till så jävla många där. Jo. Joining the fray. Requesting sentry. Calling down a sentry. Requesting laser. Det är ganska stressigt är det. Vi spelar på näst svåraste också.
då vill jag tillbaka en reinforce. Calling in reinforcement. Men jag kan ge dig en spear om en minut. Orbital inbound. Firing non-lethal payload. Reloading. Resupplying kommer döda honom kanske? Nej. Raketer igen. Vi går härifrån tror jag. Kör på. Package acquired. Dropping package. Requesting sentry. Där får fan hjälpa oss. Titan. Marking location. Den lurar bakom masten. Den snikar. Och så har vi till Stalker Estesan i närheten. Så då. Eller inte. Hittan. Nu måste han väl vara död. Ja. Släng in en Tesla där i skiten. Daniel, you sleep well. See you tomorrow. Calling in reinforcements. Okay. Okay. Jag fick en, men det räcker. Jag vet. Nej, border.
var den var där. Prova. Jag kan ladda om nu. Så vänder jag om hit bara. De staker det kommer. Oj, det har jag med. Jag hoppas han ser den där Teslan. Jag ser saken östet. Jag går före. My life for Super Earth. Tagging location southeast. Så, nu drar vi. Hans objektiv, sydväst. Gör ni nästa eller? För jag drar till uplinken. Jag ser den härifrån. Det är kanske bäst att springa då. För att hitta dina gamla vapen. Reloading. I got the terminal.
dit. Det är det svåraste av allting av det, tror jag. Say hello to democracy. Det är bara dra. Rare sample acquired. Nordväst. Northeast, 50 meters. Sending in an eagle. Det är det stora tornet. Rare sample acquired. Jag har inget mer skott till den där. Den är nere. Jag skulle också vilja ha lite skott. Där har ni. Helt igen smetade. Reloading. Oj, det där är inte bra, va? Det är inte bra. Calling in reinforcements. Jag måste springa runt. Nej, det blir... Eller jo. Jo, skicka ett jumpback till mig. Oj, bakom dig. Spring. De är för många. En breach. Vet du vad? Jag vill nog inte ha ditt jumppack. Jag vill inte ta mig över i breachen. Jag kan se en laser här nu. Oj. Oj, jag har nog 10 sådana där spewers efter mig. Ser du dem? Calling down a support weapon. Requesting orbital. Så nu har jag raketer igen.
Calling down a sentry. Objective located. Tagging location. South. Jag har ingen ammo kvar. Åh, han är nära, det var nära där för han. Requesting sentry. Det är så jävla många här. På ett skott. Nej, det är en till. Fick han den? När som helst, säger jag. Reinforcing. Han fick den inte. Han svänger in... Nej, det är inte den. Har du en 500 kilos till den där? Ser ammo. Calling down a sentry! Deploying sentry.
Requesting sentry. Throwing grenade. Mag's empty. Requesting orbital. Hoppas den där träffar. Är han död? Mag's empty! Men jag har raketer. Ska se vart det är titanen. Lastar ut på en. Oj. Måste... Orbital inbound. Ja.
Där tog den, tror jag. Knappar här nu. Fem till. Reloading. Där dog han. Splittra upp och slita så här. Nej, order. Den fastnade där uppe, tror jag, vid borden. Jag kommer inte ens döda den. Han snurrar bara omkring där uppe. Thank you.
4 minuter, oj oj oj. Spring. Tagging map, south. Försök. Se patruller och den där. Den ser mig, tror jag. Där. Jag har 2 stims. Jag kommer av vadå, 30 sekunder från den landar, tror jag. Another victory for the right side of history. And yeah, vi hade alla odds emot oss. De slutade bara aldrig komma. Och hur fan kunde de där civila ta sig igenom det där? Jag tryckte på knappen och drog. Det var ju onekligen det svåraste man har gjort hittills i spelet.
Jo. Jag hoppas det. Det ska fan vara värt det då. Och jag fick med mig de fyra lila också. Får vi se då. Där kom den, Helldive. Jo, då har vi Helldive. Behöver ha 6 stycken till lila. Men jag tror också att hade vi gjort i stort sett vilket annat mission än det där så hade det nog gått bättre. Sen 2 stalkers var ju ganska... De är riktigt jävla äckliga. Ja, han har låst upp 2 gånger 5 kilo per arm, okej. Han har låst upp så han får 2 stycken 500 kilos bomber. Här är vi arm. Det är en ganska bra... Måste väl vara i... Jo, så måste det väl vara. Så han, den droppar först en och sen en till.